Ja, välkomna. Hjärtligt välkomna till Danderyds sjukhus och till högspecialiserad smärtrehabilitering. Ni som sitter längst bak, hör ni tydligt? Vad bra. Jag heter Åsa Arvidsson och jag är enhetschef. Och jag ska bara kort introducera vår verksamhet om jag får be om nästa bild. Vår verksamhet tillsammans med smärtmottagningen anestesi här på Danderyds sjukhus utgör sedan 2015 ett smärtcentrum. Och inom ramen då för vårt kunskapscentrum så har vi övergripande ansvar för utredning, behandling, rehabilitering. Och utbildningsinsatser. Det här är ju ett exempel på vad vi gör, till exempel för utbildningsinsatser och utveckling och forskning. Vi har den största verksamheten här på Danderyds sjukhus, men vi har också en mindre verksamhet på Huddinge Karolinska. Jag ska strax få be och presentera teamet som ska föreläsa ikväll. Innan dess så ska jag säga att vi kommer att filma kvällen. Det är ett initiativ från EDS-förbundet. Och vi har planerat en frågestund i slutet av den här kvällen. Så har ni frågor så vänta gärna tills vi kommer framåt halv sju, kvart i sju. Så Thomas Lundeberg, Elin Ek Malmer, sjukgymnast, Thomas ska säga läkare, Monica Lundevall, kurator, Kristina Berggren, arbetsterapeut, och i teamet så har vi också Stina Hedström, psykolog. Och vi kan ta nästa bild. Därför att i vårt sätt att arbeta, det är rehabilitering i team. Och vi har också sjuksköterska, men sjuksköterska är inte på plats här ikväll. Och Ola Svensson då, läkarchef, som också kommer att prata under kvällen. Så varsågod Thomas. Nu då? Ja, nu hör ni mig. Nu är det livet. Jag tänkte göra så här att jag ska berätta lite om överrörlighet. Jag tänkte använda mig mest av att rita på tavlorna här, men de där kommer ligga på parallellt så att vi kör liksom lite bilateralt här. Allt för att förvirra. Problemet när man tittar på överrörlighet eller EDS, vad man då ska kalla det, så är det ju på det sättet att man kan säga att en av orsakerna kan man ju se ganska tidigt. Besvären börjar ju ofta när man är barn. Det kan börja till exempel som att man är kärthasare eller att man går sent. Att man har svårt att cykla. Man kanske inte deltar i skolgymnastiken. Det är problem med tänder som vandrar runt i munnen. Och sen så börjar man få ont på olika ställen i kroppen. Men det är inte bara det onda som är problemet, utan det onda kan vara en del av det hela. Och sen så kan man ha ont på olika ställen. Och så frågar man sin mamma vad de har ont, och då kanske de har ont någon helt annanstans. Så att det som är typiskt för de här bindvävsskillnader man hittar, det är att de är väldigt individuella. Och det gör också det att den rehabiliteringen som man erbjuds måste vara anpassad till varje enskild individ. Så det går inte att säga att för att mamma är på ett visst sätt eller pappa eller syskon är på ett visst sätt så har man samma problem. Det skiljer sig så åt. Och det tror jag är jätteviktigt. Så ni som har det här vet egentligen bäst själva. Tyvärr. Men då ska ni bara övertala oss som håller på med det här. Så det gäller att man är bra på att kommunicera vad man har för problem. För det är först då man kan jobba med dem. Och då kan man säga så här att när man då har en bindväv så finns det massa sorters bindväv. Den här texten kommer faktiskt från Socialstyrelsens hemsida. Så den kan ni logga in på själva så hittar ni det här. Och det står att det finns 25 sorters bindväv. Så det innebär alltså det att det finns jättemånga olika kombinationer där bindväven kan fungera på fel sätt. Så vissa kan det vara så att man har bindväv som är överlastigt, till exempel i lederna, vilket är det vanligaste. Eller så kan det vara på andra ställen. Det kan vara tandkärl till exempel, eller tandkött. Och det kan också vara inre organ. Man kan till och med vara så överrörlig att de inre organen vandrar runt. Och det där kan då vara ett elände.
men det är alltså ovanligt. Det absolut vanligaste det är att man har en ökad rörlighet i lederna. Och det är egentligen det som vi kommer att titta lite mera på här. Ni får skrika till om det är för lätt. Tänk då att ni har en led. Här har ni en fin led. Det är en av våra kollegor som har donerat den. Men här har ni en led. Typiska problemet när man har en led, det är ju det att lederna har ju liksom skelettet, och sen har man muskler och sen har man senorna. Och du ser förvånad ut, Ola. Men det typiska när man har de här lederna, och de är överrörliga, där det finns mycket benvev. Då kan ni se knäleden till exempel, den är ju ganska låst i den här riktningen. Men däremot patella, alltså knäskålen här, den är ju ganska lös, för här sitter bara benväv. Och är det så att bindväven fungerar dåligt, ja, då är det ju självklart på det sättet att den här leden åker ju ganska lätt åt sidan. Men tillbaka, så att den subluxerar fram och tillbaka. Ofta då kan man få ett ganska konstigt ljud. Det klickar till när man är ute och går till exempel. Och vissa kan bli ganska oroliga om man står i en hiss och så plötsligt låter det som någon skjuter med skott bredvid en. Och då är det liksom höften som hoppar till. Men det beror alltså på att ledens bindväv är alltså alldeles för elastisk. Det kan vara så att det sitter i till exempel axlarna. Men vanliga ställen är till exempel fingrarna. Så det ena är problemet är då att den här leden, den far omkring lite som den vill själv. Och själv har man egentligen ingen medvetenhet om vad leden är. Så att det är lätt att man hamnar i fel läge. Så det kan så hända att man hamnar i fel läge även när man sover. Och det typiska som många med ledöverlighet har är att man har massa hus för sig på natten. Som de som man bor med ofta vet om. Antingen ligger man och sover så här. Nästan fosterställning, och så brukar de stoppa in en massa kuddar under den. Eller så är det så att man sprattar runt, man flyger runt i sängen, man ligger inte stilla. För man hittar inget läge där man ligger utan smärta. Så ofta måste man så lägga in kuddar, man håller på och fixar och har sig, men man kommer aldrig att sova ordentligt. Typiskt då för de här lederna som rör sig mycket, eller typiskt då för de här diagnoserna. Om vi tänker oss här, jag tänkte att vi ska få se lite fin bindväv här. Så ni har lekt med tidigare, några av er. Typiskt då för bindväven, när den är som vanligt, då kan man tänka sig att här har ni bindväven och ser egentligen bindväven snurrad ganska ordentligt. Så den är snurrad liksom i tre varv, ungefär som en tross, så här. Och då är den ganska stadig. Nu ska vi låta en av mina kollegor hålla emot här, så ni får säga, nu blir hon förvånad. Ja, jag är beredd, hon är mycket starkare med det här. Men så här, ni ser att den håller så här. Det innebär alltså att när jag drar emot så får jag ett svar. Med andra ord, muskeln drar ihop sig. För över kraften till senan som då ska förflytta den. Om nu man tänker sig att senan är svagare, så här. Du kan hålla den här bara. Och jag drar lika mycket. Det som händer då istället är att senan bara förlängs. Men jag får ingen kraft i senan. Men då blir man lättare svag i det man gör. Det är det ena problemet. Det andra problemet är för att jag då ska lyfta någonting. Så måste jag jobba mycket hårdare med musklerna. Så problemet är att när man då gör ett arbete med sina muskler så jobbar man nästan tre gånger så mycket som någon som inte är överrörlig gör. Så tänker man gå 20 minuter så kan ni översätta det till en timme. Så jobbar man då en hel dag så kan det bli som ett maratonlopp. Alltså blir man jättetrött när man kommer hem. Man har ingen energi kvar överhuvudtaget. Och de som man då har varit ute med förstår ingenting. Du har inte gjort någonting idag. Jo, jag har jobbat tre gånger så mycket som du har gjort. Och därför blir då vissa strategier då med mikropausering och sånt jätteviktigt. Hoppar man då tillbaka så tittar man så här. Så pratar man mycket om olika diagnoser. Det här kommer ner från Västervik. De har jobbat mycket med det här. Och då kan man säga så här. Det finns egentligen två olika skolor. En skola som handlar om bindväven och bindvävens problem. Och då ligger man ofta i det som man kallar för Ehlers-Danlos-syndrom. Eller Ehlers-Danlos. Eller så kan man komma för de som bara jobbat med överrörlighet. Då pratar man om hypermobilitetssyndrom. Med mycket stor sannolikhet så är det här samma sak. Och de flesta väljer nu att lägga de här två sakerna ihop för att man lättare ska ha en mer gemensam strategi när man behandlar de här tillstånden. Men det är fortfarande en diskussion kring det. Säkert ganska relevant för mycket gemensamt som man bör ta fasta på. Här kommer en bild som däremot jag tycker är jätteviktig. Och det är här. Hattar då, en läkare i Västervik som har jobbat länge med det här. Och all heder till honom. Han var den första som började systematisera det här. Och vad han visar här som är viktigt är att överrörlighet är en del av problemet. Men sen står det nästa sak, så står det fatig eller trötthet. Med andra ord, det är nästan lika vanligt. Så att överrörligheten och smärtorna är en bit. Men sen har man alltså den här tröttheten som man har i kroppen. Den totala tröttheten man inte orkar med. Och man känner också att psyket inte riktigt hänger med.
och livskvaliteten påverkas. Sen så kommer det då som man har börjat uppmärksamma allt mer under senare år, det som man då kallar för dysautonomi, nämligen att man börjar få andra konstiga symptom från inre organ. Man kan vara förstoppad, man kan ha problem med yrsel, man har problem med blodtrycket som åker upp och ner. Och det här kan också då hänga ihop med att man har den här överrörligheten eller överelasticiteten i bindväven. Så det här gör det att när man tittar på överrörlighet som ett mer sammansatt syndrom, så måste man titta på mycket fler saker än bara titta på lederna. Så därför är det bra att man tidigt börjar liksom titta på den totala problembilden. För att många patienter kan då ha inte bara en sak, utan man har även de här sakerna borta. Och det finns då lite enkla test, eller enkla och enkla, men det finns test man kan göra för att ta reda på vissa av de här sakerna. Vissa blir mer avancerade. Det som vi då har sagt lite då redan, men alltså smärta vid rörelser, man har smärta vid förflyttning. Det är också då viktigt att tänka på att till exempel man utgår till tunnelbana eller åker motorbåt eller åker någonting som vibrerar. Då är det så att vibrationer i sig påverkar ju våra muskler och vår stabilitet. Man kan alltså bli jättetrött av att man måste åka tunnelbana. Då sitter man och spänner sig och måste motverka vibrationerna i tunnelbanan. Så att även förflyttningar kan alltså vara jättetunga. Och sen då att man då kan även få ont på natten när man sover. Och då tänkte jag att vi skulle göra så här, att vi först tittar i periferin. Vad är problemen i periferin? Och sen går vi in till hjärnan och tittar vad som händer där. Och tittar man i periferin så kan man säga så här då, att om jag då, och jag är då inte överrörlig, eller speciellt då, om jag kan böja fingret långt bak, så finns det hos de flesta av ett naturligt stopp. Är man överrörlig kan man alltså bygga för långt. Och då är det två saker som händer. Det ena är att man kanske får ont när man böjer för långt. Men det andra är att när man böjer en led för långt, som är för långt för en som inte är överrörlig, så skickas en signal till hjärnan som säger någonting är konstigt, du har nog brutit fingret. För de här receptorerna som sitter här som tar om läget, de vet ju inte om att man är överrörlig. Så de får alltså en signal att någonting stämmer inte riktigt, du borde inte vara där med ditt finger. Eller din tumme, eller din axel. Så det är det ena som man vet. Så att man kan alltså få lättare få ont när man då leden hamnar för långt ut. Och den andra saken, så här jätterolig bild. Men den andra saken som händer, det är ju det att, som vi sa förut, att eftersom senorna är så elastiska så måste muskeln jobba mer. Och typiskt för en muskel som jobbar mer, det vet ni själva om ni har sprungit, det är att muskeln blir kort. Så har man då jobbat en hel dag, om man har en överrörlighet, då är den muskeln som man har jobbat med kortare. Och den är alltså kort på grund av att den saknar energi. Så typiskt då när den saknar energi, det är att den kan inte slappna av. Så man har dubbelproblem. Man alltså kommer alltså hem, man har ont i sina muskler förutom då i lederna. Man är trött i musklerna och musklerna är korta. Man känner att man är alldeles stel, till exempel i skulderpartiet eller höften. Man är jättestel. Och alltså svår att komma till avslappning. Därför blir avslappningsövningar en jätteviktig bit när man då ska rehabilitera sig. För att just skapa förutsättningar för att kunna slappna av. Och man är alltså inte svag i sina muskler. Det är jätteviktigt att betona. För det finns de som tror att oj, nu måste jag gå och träna mycket mer för att bli stark i musklerna. Det är inte svaga i musklerna. Man är svag i senorna. Jättestor skillnad. Oj. Så två sakerna som vi sa då. Det som gör att man kan bli ont och muskeltrött. Leden hamnar för långt ut. Och två, musklerna får jobba för mycket. Och de har svårt att slappna av ordentligt. Går man vidare då och tittar vad som händer upp i hjärnan, så kan man ju säga att hjärnan får ju då jättemycket signaler upp och har då svårt att dela upp de här olika delarna. Så plötsligt kommer signaler som talar om att nu gör ont. Nu kommer signaler om att leden befinner sig där den inte borde vara. Så kommer alla de här signalerna upp till hjärnan. Och då kan man säga så här, att man då ska föreställa en hjärna där uppe, längst bort till vänster. En hjärna. När man börjar få ont i början, då ser hjärnan ut på ett visst sätt. Men ju längre tid det går så kommer hjärnan att ändra på sig. Så den personen ni var när ni börjar få er överrörlighet, det är inte samma person som man är kanske efter ett halvår. Och efter ytterligare ett år så ser man också annorlunda ut i hjärnan. Så hjärnan förändrar sig. Jag ska berätta om några av de sakerna. Men man kommer alltså ändra sig här uppe. Och det kan ändra sig tillbaka, så det är inte liksom stationärt. Tittar man då lite på vad som händer i hjärnan, så kan man då säga så här, att här ska du föreställa en, här har vi en EDS-patient. Och så kommer smärtsignalerna då ner, här har vi då en led. Jag vet inte om ni kan se den här leden, ser ni den? Här kommer smärtsignalerna där man är ute och gungat här och så sa man
musklerna. Så här kommer smärtsignalen och så går de in till hjärnan. Det första stället de åker till i hjärnan är delar som ligger väldigt långt ner i hjärnan. Och de här delarna av hjärnan, om man tänker sig en hjärna så här någonting, så är de här delarna här nere, om ni är med. Alltså väldigt basala delarna av hjärnan, gamla delarna av hjärnan. Och här nere ligger vårt känsloliv. Så det första som händer egentligen då är det att, då brukar man kalla för de limbiska strukturerna. Typiskt då för det som händer är att de här områdena aktiveras. Och det som är viktigt med de här områdena är att de har alltså upplevelse med affekt eller emotioner. Så det innebär så att all upplevelse är emotionell. Det går inte att säga att man inte påverkas känslomässigt av det. Så känslomässigt så kommer de här områdena aktiveras. Och då vet man det att det är egentligen ett par saker som händer här. För det första så är det här då att signalerna sitter inte upp i medvetandet direkt. Utan de ligger så långt ner. Det är en känsla man har i kroppen. Och den typiska känslan man får är att man känner att någonting är fel. Man kan kalla det för sjukdomskänsla. Är ni med? Så man mår alltså inte bra när man har sin överrörlighet. Men man vet inte vad det beror på. Man kan säga att jag känner mig, man känner sig sjuk. Och då vet man det att saker som påverkas, en sak som då påverkas, det är då bland annat sömnen. Så om vi tänker oss att här har vi en vanlig person som sover. En vanlig person. Men här ligger ni och sover bra. Typiskt när man har sin EDS, eller sin överrörlighet och har smärta, så är det typiskt att det som man framförallt tappar bort är den djupa sömnen. Och när man tappar bort den djupa sömnen, då innebär det två saker. Det innebär det att man är trött, för man får aldrig sova ordentligt. Är ni med? Så man går omkring med en slags kronisk trötthet. Och det andra som är typiskt då, då tänker hjärnan så här på vardagen, när man då har man sovit 9 timmar, så säger han, men du har ju sovit i 12 timmar, nu borde du vara pigg. Problemet är att man inte kommit ner ordentligt i sömn, så då har man alltså sovit ytligt. Och då är man inte pigg ändå när man vaknar. Sen börjar man ägna sig åt det som man kallar för mikrosömn. Man kan alltså sova ungefär 7-15 sekunder. Så somnar man in, men man sover med öppna ögon. Så man får kanske säga åt en, nu får du vakna till, jag pratar med dig. Och det är typiskt att om man har somnat in lite grann, man märker inte. Och det är ett sätt som hjärnan försöker återfå den sömnen som man inte har fått. Det är tur att ni kan ägna er åt det. Men den djupa sömnen tappar man. Problemet är att då ligger massa stresshormon kvar. Så när man försöker vila då, när man försöker vila när man har det här, då är man liksom stressad ändå. Så att därför är liksom övningar där man lär sig att vila viktiga. Man är alltså i grund och botten stressad även i vila när man har det här. Så sömnen är något som är påverkat. Man vet att mer än 90% av alla patienter med dessa sömnstörning. Mer än 90. Så sömnen är påverkad. Man får påverkan på kosten. Man har en tendens att äta mer sötsaker. Vilket gör att en del drar på sig vikt. Men man tycker om att äta sötsaker. Män har en liten tendens att äta fett också. Men framförallt är sötsaker. Alltså snabb energi. Sen så är det så att man drar sig undan social kontakt. Man tycker det är jobbigt att träffa människor. Och en typisk kommentar är, har du lust att hänga med? Nej, jag vet inte, jag känner inte för idag. Vi kan ta en annan gång. Man är alltså rädd för att det ska göra ont och därför vill man inte gå med. Och sen så börjar humöret åka upp och ner. Så humöret åker upp och ner. Ibland är man glad, ibland är man ledsen. Och över tid så blir man allt mer deppig över det här eländet. Så att, men man är inte deprimerad i liksom en sjukdom, utan det är en reaktion på att det är för jävligt. Och att det är jobbigt. Så ser det ut. Så de där bitarna är påverkade. Det som också är påverkat här i hjärnan, det är områden som har med minnet att göra. Och det typiska som händer när man har ont, det är att det tar längre tid för en att lära nya saker. Och när man har ont i sig så gör smärta att man hämmar inlärning. Så när man har ont så är det alltså svårare att lära in saker och man har svårare att ta fram gamla saker. Man kan känna att någonting är fel här uppe. Jag har en hjärndimma, det funkar inte. Och så är det alltså. Det är ett sätt som kroppen liksom försöker säga att smärtan är viktigare. Vad intressant det här, Peter. Hoppar man längre upp då till hjärnans hjärnbark, dit signalerna åker sen, där de talar om hur ont man har, så kan man säga det att aj här uppe. När man har ont, ju mer man tänker på det onda, ju mer kommer det här området att växa i hjärnan. Så att om man vaknar upp i något så känner man så här, att idag är ingen bra dag. Och så kommer någon som bara frågar så här, men du ser för jävligt ut idag.
Har du jätteont i axeln? Ja, lite ont i axeln. Och så bör man känna efter om du måste ha jätteont i axeln som du rör dig. Och ju mer då man tänker på det här, ju mer växer det här upp i huvudet. Så att är man väldigt fokuserad på smärtan, vilket är logiskt när den är ny, så är det på det sättet. Men ju mer man tänker på sin smärta, ju mer förändras det här området. Så att ägna sig åt andra saker när man orkar är alltså positivt. Alltså viktigt att hitta sysselsättning som man tycker är meningsfull, för den i sig är terapeutisk. Sen då ser sig smärtan iväg till det tredje området. Och det var sensoriska barken, så åker det längst fram i hjärnan här. Och i de här områdena i hjärnan så gör man en analys av sin smärta. Och den klassiska analysen man gör, det som man lär reda på, är det här som, det som jag är utsatt för, är det farligt eller är det inte farligt? Och då kan man ju säga så här att om jag vet om att det jag gör är farligt, då är det ju självklart på det sättet jag försöker undvika att göra det. Logiskt, eller hur? Så man undviker ju de momenten som i sig som kan vara farliga. Och då kan man utveckla, och då kan man veta så att om jag använder min hand på det här sättet så är det en risk för att jag får mer ont. Då undviker jag att göra det, och då kan det bli så att det undvikandet i sig blir större än det som det borde behöva vara. Förstår ni? Om man till exempel har bränt sig på en stekpanna, så går man nästa gång man går förbi stekpannan så testar man om den är varm. Bara för att testa att den verkligen är av. Så att man har alltså en rörelserädsla i sig. Man kan också tolka det som en katastrof, och då är det nästan så att man kan skydda sig med en typ av förlamning, kan man säga. Sen då, det andra som man gör här uppe i det här området. Så det ena är då en analys av om det är farligt eller inte. Rörelserädsla. Eller en katastrof som det kan vara. Så det andra som händer uppe i hjärnan, det är ju då att man också skickar signaler till andra. Och den som man skickar här, det är en fara-rädsla-signal. Fara-rädsla. Och fara-rädsla-signalen som skickas här uppifrån, den går till två ställen. Det ena är att den då går ner till de här obehagsområdena. Så ju farligare man tycker att någonting är, eller ju räddare man blir, ju obehagligare tycker man att det är också. Så då har man liksom en bit här då som man kan säga som heter oro i det här. Och här borta hade ni sinnesnedstämning som en del komponent förut. Så man kan ha bägge och. Man kan både känna sig nedstämd plus att man går omkring med en oro för det man har. När man känner att någonting är orolig för, är man orolig för någonting, att det är farligt, då kommer det att också förstärka signalen här uppe i det som man kallar för den här sensoriska barken. Och det typiska är det som händer då, det är att man plötsligt kan bli känslig för ljus, ljud, lukt och smak. Så plötsligt kan man alltså bli mycket mer ljuskänslig eller ljudkänslig när man har ont. Och då är det alltså en logisk reaktion på att hjärnan tolkar det här som fara. Det gäller att vara vaksam, du ska inte utsätta dig för det här. Och så kan man då bli känslig för de här sakerna. Var du med? Det var det ena. Sen kommer vi till några saker då som är lite intressanta. Eller som jag tycker inte som är intressanta i det här. Nu kan man säga att så här ser nu hjärnan ut när den är ganska ny och pigg och glad. Så då kan man säga att det lyser lite här uppe i hjärnan. Och det lyser lite här uppe i hjärnan. Och ser lite mindre här. Men så går det ett tag. Och då kommer allt mer av hjärnans aktivitet att flyttas ner till de här områdena här nere. Men det kommer även vara så att man påverkar lillhjärnan. Nu blev det rörigt. Så när man då påverkar de här andra områdena i hjärnan och man börjar påverka framförallt de här områdena som hade med emotioner att göra, då vet man alltså det att ju längre tid smärttillståndet står, ju mer emotionell blir man i de beslut man fattar. Så hjärnan får vad man kallar för en shift i rundställs in. Man blir alltså mycket mer impulsdriven, om man nu tycker det lite förenklat. Man går mycket med det här känns bra idag eller det här känns dåligt idag. Det är inte så att man är lika logisk längre i det man beslutar. Så man blir mer emotionell. Och det tycker jag är ganska spännande. Det andra som är lika spännande, det är då att det här kan påverka hur kroppens egen smärtlindring fungerar. För då är det på det här sättet att vi alla här inne, och här har vi då våra hjärnor. Nu har den krympt. Här har vi vår hjärna. Då är det på det sättet att när smärtsignalerna kommer in till hjärnan så kommer
de att så gick de hit upp, så kommer de att starta kroppens egen smärtlindring på det där sättet. Med andra ord, smärta försöker stänga av smärtan. Logiskt? Logiskt. Vi ska ju inte ha ont hela tiden. Och då vet man det att vill man förstärka det här systemet så kan muskelarbete, med andra ord att röra på sig, muskelarbete i sig kan förstärka det här systemet. Nu har jag jätteförenklat så här då. Kan förstärka det här systemet. Men när man känner oro här uppe, så när man känner oro där uppe, då kommer oron i sig att göra att man stänger av sin egen smärtlindring. Så med andra ord, ju oroligare man är en dag, ju sämre fungerar till exempel värktabletterna. Och den här orosmekanismen, den är nästan dubbelt så stark som, ska vi säga, de positiva effekterna som man har. Så det är bättre att ta bort sin oro, eller viktigare, än att ta bort, eller att ta en stark morfintablett. Nästan dubbelt så stark. Så vi är alltså väldigt orosdrivna. Och det är ganska logiskt. För oro har med rädsla att göra. Har jag till exempel fått ont någonstans? Kommer jag hamna i rullstol? Vad kommer jag kunna göra när jag har min överrörlighet? Därför blir det liksom diagnosen, och inte bara den diagnosen man gör med hos doktorn, utan den totala diagnosen, till exempel hos arbetsterapeuten, kuratorn, sjukgymnasten, sjuksköterskan. Det är den totala bilden som blir viktig, för man behöver titta på alltihopa. Det räcker inte bara med att titta på den här lilla, lilla biten, leden som hoppar ut eller in. Och därför kan man då säga så här, att det här är då en jätteviktig bit, att man måste ha en ordentlig klinisk undersökning. Att komma till någon som säger så här, ja, sannolikt så har du överrörlighet. Ja, det var ju kul att veta. Det har jag vetat i 10 år. Då måste man titta på vad är den totala problembilden. Vad kan vi göra åt det här? Och därför blir då rehabiliteringsbitarna jätteviktiga. Och därför tänkte jag då, och det är den här bilden visar, att oro är en viktig drivmekanism för de här bitarna. Kan vi få bort orosbitar så kan man leva med mycket mer smärta än man kan om man inte vet vad det beror på. Var ni med? Så här är vi allihopa i varierande grad. Vi har bra dagar, vi har dåliga dagar. Att vara överrörlig innebär, är ganska vanligt. Man räknar med att ungefär 20% av alla människor i Sverige är överrörliga på något sätt. Av de 20% så har 4% så mycket problem som överrörlighet att man skulle behöva hjälp eller någon typ av rehabilitering. Och det är därför vi är här, och det är därför vi nu ska fortsätta med nästa steg i rehabiliteringsbiten. Och frågorna. Ja, nu ska vi prata rehabilitering. Vad är rehabilitering? Som Thomas har berättat här så har ju smärtan konsekvenser för stora delar av livet. Och det är smärtans konsekvenser som vi jobbar med i rehabiliteringen. Oro, nedstämdhet, dålig sömn, nedstämdhet, isolering. Det är någonting som våra patienter, de personer som kommer till oss, berättar om. Att man då successivt har nedmonterat livet på grund av att man inte orkar. Och rehabilitering syftar till att återta livet igen. Och det är det som vi då kort här på en halvtimme ska försöka berätta för er. Hur vi jobbar med det och hur det kan gå till. För vi som jobbar på rehabiliteringen, vi har vad man kallar för ett biopsykosocialt synsätt. Och därför är vi rustade då professionellt för det. Att jobba med alla de här områdena som smärtan får konsekvenser för. Arbetsterapeut, sjukgymnast, psykolog, kurator, läkare och sjuksköterska. Alla jobbar vi tillsammans med våra patienter för att stödja att man får en ökad funktion, en balanserad aktivitet. Så man kan leva det liv som man tycker är värdefullt igen. Jag skulle säga vi har ju ett mål, ett sånt här litet fluffigt mål för vår rehabilitering. Och det ser ut så här. Att skapa förutsättningar för patienter med långvarig smärta att uppnå varaktig förändring som möjliggör ökad funktion, aktivitet och delaktighet i samhället. Det låter väl tjusigt. Och det ska vi prata om nu. Är den på nu? Ja. Hör ni mig? Ja, och när det gäller
när jag träffar personer med överrörlighet eller EDS eller smärta. Som fysioterapeut då, så tittar jag mycket på nervled och muskelfunktion, det vill säga rörlighet och styrka. Balans, proprioception, hållning och rörelsebeteende och rörelsemönster och samt andningsfokus. Jag tittar på beteende kring fysisk aktivitet och uthållighet och kroppsmedvetenhet. För som många av oss vet så har ju fysisk aktivitet många positiva effekter på vår kropp. Bland annat förebygga hjärt- och kärlsjukdomar och benskörhet och så vidare. Och som Thomas tog upp så är det ju också en smärthämmande effekt på vår kropp då. Och när det gäller personer med överrörlighet så är det ju att använda fysisk aktivitet och träning i stabiliserande syfte också. Vi har den här leden som var någon kollegas led. Nu är det inga muskler runt den här leden, men annars har ju musklerna en skyddande funktion runt själva leden. Och kan motverka subluxationer och luxationer. Så det är viktigt att stärka musklerna runt om lederna. Och när det gäller definitionen på fysisk aktivitet och träning, kanske ni redan känner till, men när det gäller träning så är det ju mycket att man ska jobba, man ska träna mot ett mål, man ska kanske bli starkare, man ska öka sin kondition och så vidare. Men jag träffar många som, vi pratar mycket om fysisk aktivitet, att man försöker få igång rörelse i vardagen många gånger. Många som tränar såklart också. Och här handlar det ju jättemycket om att hitta balansen i fysisk aktivitet och träning. Det här kommer genomsyra hela vårt program här, den här balansen. Och det är ju det som är så svårt då. Vilken är min balans? Var ska jag ligga någonstans när det gäller träna eller vad fysisk aktivitet? Men balansen mellan fysisk aktivitet, vila och återhämtning. För att det går ju åt så pass mycket mer energi vid överrörlighet. 3 gånger så mycket än hos en som inte har det. Så därför krävs det ju att man då tar in pauser i rehabiliteringen, i träningen, i fysisk aktivitet. Man pratar mycket om balansen. Och fysisk aktivitet kan vara väldigt provocerande att prata om. Både vid smärta då och rörlighetsbesvär. Därför att det gör ju ont att röra på sig. Det är ju ofta därför vi träffar dem också. Och då kan ju smärtan komma under aktiviteten, men den kan också komma dag till flera dagar efteråt också. Så det handlar om den här balansen återigen då. Och att sätta personen i sitt sammanhang, att vara realistisk. Vad är realistiskt att träna, att lägga sin träning någonstans? Hur ser dagen ut för övrigt? Kanske är bäst att vara fysiskt aktiv på förmiddagen eller på eftermiddagen, beroende på hur livet ser ut. Vissa personer är ju som X2000, kör på, behöver bromsas upp, ta pauser, men kör på. Andra är som mjölktåg. Man stannar upp lite grann, lite ojämn hastighet och kör på och så pausar. Man behöver kanske stötta och motivera lite mer och balansera på det viset. Ge lite mer kraft. Och nu sitter vi ju alla här och vill ha det bästa träningsprogrammet. Hur vi ska liksom röra på oss ultimat nu då. Men det finns ju inget sådant program tyvärr. Utan här gäller det att se på rörelsekvalitet. Vad händer när vi gör en rörelse? Vad ska det kännas någonstans? Och hur kan jag göra för att avlasta rörelsen? För att hushålla med den där energin. Så mycket mer rörelsekvalitet än rörelsekvantitet. Inte hur länge eller hur många repetitioner och så vidare. Utan det är ju väldigt individuellt. Och det är därför vi jobbar ju väldigt mycket med grupper. Och ser det individuella på ett sätt. Men vi är ju väldigt måna om. Och framförallt jag som fysioterapeut att ha kontakt. Ett nätverk utanför rehab sedan. Där man kan hjälpa varandra med personer med de här besvären då. Men som sagt att
gäller att hitta sin nivå och avlasta olika utgångsställningar. Har man en instabil nacke till exempel, så kanske det inte passar att stå upp och träna eller röra på sig, utan då kanske man ska börja liggande för att avlasta nacken och kunna fokusera på olika muskelgrupper. Ibland ska man träna hela, man ska ju se kroppen som en helhet, men att fundera på hur muskelrekryteringen ser ut hos personer med överrörlighet och smärta. Och så som det ser ut då när vi behandlar här på smärtrehab, så är det ju mycket då stabiliserande övningar. Att hitta de här små, djupa, stabiliserande muskelgrupperna istället för att jobba kanske med de här stora hållningsmusklerna som är, som Thomas sa, överbelastade och triggar igång smärtan mycket mer. Så att stabilisera är ju mycket. Jobba med proprioceptionen. Vi erbjuder också bassängträning. Många gånger så kan det vara svårt att träna konditionen. Och då kan ju vattnets egenskaper som en avlastande effekt. Jag tror det man blir 40% lättare i vattnet. Då kan det vara lättare att träna i bassängen istället. Att prova olika former av fysisk aktivitet. Och att det ska vara en rörelseglädje. Kroppen minns om det var tråkigt. Vill den försvara sig till nästa gång? Spänner man sig. Redan innan man har börjat så är det någonting roligt, så är det mycket roligare, bättre att förbereda kroppen på den aktiviteten på det viset. Och sedan att vara medveten då, som sagt, i sin träning. Och en kropp som arbetar, som rör på sig, den lär vi oss också hur den fungerar. Genom kroppen så kan vi också känna in hur kroppen fungerar. Det handlar ju om kroppsmedvetenhet, och det kommer vi till lite senare. Ett exempel då på ett upplägg, väldigt brett upplägg, det är ju vikten av regelbundenhet. Det är ju viktigt att göra den här träningen eller fysiska aktiviteten regelbundet. Att arbeta med dynamiska rörelser, inte så mycket statiska rörelser. Och att använda låg belastning, arbeta lågintensivt med flera repetitioner istället för tvärtom. Och gärna då avsluta med avslappning också. Då ska vi se. Som arbetsterapeut då, så tittar man, är fokus att titta på aktivitet och aktivitetsbegränsningar i vardagen. Och vad smärtan medför för konsekvenser då. Dels hur man utför en aktivitet, men också hur ett aktivitetsmönster kan se ut. Och hur smärtan har påverkat det då. Och aktivitetsbalans är ju en viktig del i detta då. Och som Elin sa här, så jobbar vi ju alla med balans inom rehab. Det är ett fokus för oss. Bland annat som du sa där, fysisk träning och återhämtning, balansen där då. Ett annat ord för aktivitetsbalans är pacing. Det kanske är mer bekant för några av er. Vi har ju också detta som ett eget fokusområde då, ett eget ämne inom rehab, och vi kallar det balans i vardag. Och som sagt, balans i vardagen, det är ju inte lätt att få ihop för någon av oss, tror jag. Vi alla kan känna så. Men när man har en smärtproblematik eller en funktionsnedsättning, så blir det ju extra sårbart såklart. Att det påverkar och får den här gynnsamma balansen. Och det kan ju se väldigt olika ut från person till person. Thomas beskrev också tidigare här att hur det är svårt det är när musklerna utsätts för extra påfrestningar för att stabilisera leder och ligament. Och som också leder till överansträngning och energibrist såklart då. Åter till balans i vardag då. Syftet med det är att få en tydligare överblick med ämnet, överblick med hur man hushåller med sin energi. Vad kan jag påverka just nu? Vad kan jag inte påverka just nu? Och titta på liksom över tid. Och målet är då att få en stabilare aktivitetsnivå. Fokus är alltså att få till en beteendeförändring. Hur gör vi då? Vi har två delar i balans i vardag. Dels är det aktivitetsbalans över tid, där man tittar på balansen över dag, vecka, månad till och med. Och sen aktivitetsbalans här och nu. Om man tittar på aktivitetsbalansen över tid, vi kan
ta nästa bild då, så där, ska vi se. Så finns det olika verktyg till detta. Det här är ett, det här ser ut som ett skolschema. Men det kan man kan skriva det som en dagbok också. Våra patienter jobbar oftast så här vecka, från vecka till vecka med att ringa in ansträngande återhämtande aktiviteter under veckan. Här har vi färgmarkerat dem. Där orange till detta, i dessa två fall, man kan göra på dator eller för hand, symboliserar ansträngning och grönt återhämtning. De här två personerna har ju en hög aktivitetsnivå, det är väldigt tydligt. Men det kan ju se annorlunda ut. Hur man tittar på de här, dels analyserar vi, det är ju där vi lägger mest fokus. Men också, hur skulle den här personen kunna ändra liksom, från överskådlig bild? Kanske ta in mer pauser i själva aktiviteterna eller mellan aktiviteterna. Få in för mig själv mer återhämtande aktiviteter. Och det är ju också individuellt. Vi kan klicka tillbaka. Så. Jag sa det här hur vi tittar på aktivitetskartläggning. Det är ju ett sätt att tänka så att säga. Analysen är ju viktig, men sen sätter vi också upp mål i slutet av rehab. Vad känns överkomligt att sätta för mål just nu? Och sen utvärderar vi det. Och det, som sagt, det kan vara i grupp, men det kan också vara individuellt. Och så reviderar man målen. Nej, men det här funkar inte just nu. Det får jag ta längre fram, men det här kanske funkar. Precis. Sen det här att titta på aktivitetsbalansen här och nu. Hur jag utför en aktivitet. Det kommer man naturligt in på när man tittar på aktivitetskartläggningen. Har jag ett snabbt rörelsemönster? Det tittar ju du mycket på också, Elin, när jag gör en aktivitet. Har jag många oförutsedda situationer när jag till exempel står där och kokar spaghetti? Är jag här och nu i stunden eller... Är jag i den fasen i livet där jag har små barn att det hela tiden blir avbruten i mina aktiviteter? Och hur påverkar det mig? Har jag något som vi kallar jourtid? Att jag är i en ständig beredskap för någonting? Det finns någonting där hela tiden som jag måste hoppa in och göra. Eller som jag kan ta ett eget exempel. Min pojke åker moppe. Och jag kanske måste rycka in och hämta honom någonstans. Har man de här jourtids under längre perioder så påverkar ju det hur jag beter mig i aktiviteterna. Det här analyserar vi ganska noga och diskuterar med patienterna. Som sagt, det här är en genomgående del i rehab och det kan ju se väldigt olika ut när man är under rehab. Man kanske är sjukskriven och då har man väldigt låg aktivitetsnivå. Men det handlar mer om att få in ett synsätt, att få en överskådlig bild på det hela. Jag måste säga att det brukar vara väldigt reflekterande pass. Okej. Okej. Har vi den här ringen som heter stress och systemlugnande metoder. Man kan fråga sig hur det här med stress relaterar till smärta och överrörlighet. Jag tänker en vardagsbenämning på stress är ofta just det att ha mycket att göra. Och här är det lite annorlunda. Här ser vi stress mer som en fysisk eller psykisk belastning som vi har begränsade möjligheter att påverka. Och precis som Thomas var inne på så är det här att smärtan är en påfrestning för kroppen. Det är en belastning på kroppen, en fysisk belastning för kroppen. I kombination med att ett liv med smärta ofta innebär flertalet stressorer. Så olika typer av stressorer för vilka jag kanske känner att jag inte har resurser att hantera. Alltså hur ska jag klara av alla de här kraven som ligger framför mig? Ofta i relation till oro, alltså oro för min hälsa, oro för framtiden, kanske praktisk oro, ekonomisk oro. Och när vi är i den här typen av belastning kan man säga, då väldigt, väldigt förenklat så reagerar vår kropp med att på något sätt dra igång sitt hotsystem för att vi ska kunna bemästra situationen. Ni vet det här fight and flight-systemet man brukar kalla det för, alltså gör oss redo att kämpa eller fly.
Men om vi har en pågående stressor under lång tid så får det andra typer av effekter. Kan påverka minne delvis, påverka humör. Man kanske blir väldigt kravkänslig. Påverkar också förmågan till återhämtning ytterligare. Så att man kan säga att leva med smärta är en stress på många olika plan. Och det innebär också att det här hotsystemet är ganska aktivt. Kanske också överaktivt. Och då blir det viktigt att stärka och boosta och stötta det här andra systemet som vi har. Alltså ett mer återuppbyggande system. Vårt lugn- och ro-system. Och man kan säga att för att må bra så behöver vi en balans mellan de här systemen. Och det är viktigt för alla. Men det kanske blir extra viktigt här att faktiskt på något sätt stötta det här lugn- och ro-systemet. Och där jobbar vi med det Stina var inne på, just det här med aktivitetsbalans, att faktiskt lämna utrymme för återhämtning. Det är en viktig del. Alltså lämna plats för. Tyvärr är vårt lugn- och ro-system lite trögare, lite segare än det här aktiverande systemet. Så det behöver få utrymme och plats. Sen jobbar vi också med mer, kan man säga, direkta metoder som man kan ha hjälp av. Som också syftar till att stärka det här systemet och göra så att det kickar in. Och här står det meditation, avslappning och självhypnos som är exempel på den här typen av metoder. Ursäkta. Sömnen har Thomas varit inne på. Man kan säga att sömnen är ju, som de flesta säkert känner till, en väldigt viktig, alltså en viktig form av återhämtning. Sömnen har en reparativ funktion, en återuppbyggande funktion. Och många som vi träffar, de beskriver stora sömnsvårigheter. Man har svårt att somna in. När man väl har somnat så har man en ytlig sömn, som Thomas var inne på. Man vaknar på grund av smärta, fastän jag har sovit en kanske en bra natt för en gångs skull, så känner jag mig ändå inte utvilad. Och det här med sömnen, nu nämner vi det ganska kort, men det är något lite klurigt, för vi kan inte med viljan göra att vi sover bra, så att säga. Däremot kan vi viljemässigt skapa goda förutsättningar för att på något sätt hjälpa sömnen. Eller framförallt hjälpa vår biologiska klocka. Alltså den här på något sätt sömnvakenhetsklockan, vår biologiska rytm. Och där blir aktivitetsbalans, det här svåra, också någonting som kan hjälpa till eller stötta den här funktionen. Alltså om jag ligger väldigt högt över hela dagen så blir det svårare att kanske komma ner i varv. Men om jag heller inte stimuleras dagtid, ja, då kommer kroppen heller inte att signalera att nu är det dags, så att säga. Pauser under dagen, också viktigt. Viktig på något sätt stöttepelare för den här klockan för att få en mer jämn nivå. Mm. Och vi kan säga att vi fokuserar på två delar framförallt när vi jobbar med sömnen. Det som man förbereder sig för natten, både mentalt och även miljömässigt, så att säga. Olika tekniker för att komma till ro. Men också att titta närmare på och diskutera vad har du för ljus och ljudinsläpp nattetid. Vad gör det med mig om jag tänder lampan på natten med hormoner och allt så. Att skapa så goda förutsättningar för övrigt, förutom smärtan då som stör, utan underlätta på andra plan då. Sen jobbar vi även praktiskt då med sömnen och har sömnergonomi. Där vi tittar, går igenom lite grann på det här med kuddar, madrasser. Sker oftast individuellt då. Med gällande kuddar så handlar det mycket om att stabilisera madrasser. Kan det vara, till exempel vid överrörlighet så handlar det ofta om det här att inte undvika hamna i ytterlägen nattetid. Att stabilisera. Eller kanske madrassen, att många patienter kan säga att de får tryckkänsliga. Att se över de bitarna. Och även precis, det är de delarna. Och även hjälpmedel som kan underlätta kanske vändning i sängen. Det är ju ofta då man kan vakna också, att man vänder sig i sängen och att det är friktion och jobbigt och så vaknar man till.
Nu är det ju inte så att en kudde hjälper en för att sova hela natten. Men målet med sömnergonomi är att få längre sovsjok, kan man kalla det. Att istället för att kanske vakna en gång i halvtimme så kanske en kudde kan hjälpa till. Men jag sover en timme i alla fall. Att öka sömnkvaliteten. Precis som alla andra delar i rehab då. Det brukar vi titta närmare på. Och sen har vi precis, ergonomi. Arbete står det här. Alla våra patienter arbetar ju inte. Man kan vara sjukskriven, man kan studera. Det sker nästan alltid individuellt. För att alla har ju olika typer av arbete. Och det brukar arbetsterapeuten hålla i. Kan ibland också leda till arbetsplatsbesök. Där man tittar på ergonomin ute på plats. Hur gör jag i olika situationer? Ser också över ergonomiska anpassningar. Prata med arbetsgivare, vad kan behövas. Men det är inte bara det fysiska, utan det som flera har varit inne på här, koncentrationen också. Vad har jag för förutsättningar? Jobbar jag i ett öppet kontorslandskap och finns det möjlighet till att sitta enskilt? Eller kan jag till och med jobba hemma någon halv dag i veckan om den möjligheten finns? Vi tittar liksom på möjligheter att underlätta. Kan också vara så pass att vi har kontakt med andra rehabaktörer, till exempel Försäkringskassan, om man behöver ansöka om hjälpmedel och sådana bitar. Ergonom via företagshälsovården samarbetar vi också ofta med. Ja, generellt sett kan man säga vid överrörlighet att man, det gäller väl alla med smärta, att man, all ergonomi är att man ska centrera så mycket som möjligt. Undvika ha så här ytterlägen, saker utspridda på bordet som jag ska sträcka mig efter varje dag. Utan centrera, det handlar alltid från styrdon till skärm till dokumenthållare. Sen så naturligtvis att man ska få fram rörelse i arbetet om man har ett ganska stillasittande arbete. Och också den här variationen i arbetsställning. Att kunna sitta halvstå och stå, så att säga. Där kan en, till exempel en ståstödstol vara till hjälp. Ja, så, och sen har vi också då, om jag går lite snabbt in på det, vardag hemma. Det brukar vi ha i grupp och det är jag och sjukgymnasten, fysioterapeuten som har det ihop. Där vi går igenom de mest förekommande sysslorna i hemmet. Tittar lite på enklare hjälpmedel. Är det större insatser som vi ser att en patient behöver, då tar vi ju kontakt med distriktsarbetsterapeut eller distriktssjukgymnast. När det gäller hemmaplan, för det är ju uppföljningsansvar med hjälpmedel och så. Ja. Ja, och här står det kognition. Kanske knepigt ord, men man kan säga att våra kognitiva funktioner eller förmågor, det handlar lite grann om hur vi tar emot information, hur vi processar eller bearbetar information och hur vi sen översätter det här till handling. Så exempel på kognitiva förmågor eller funktioner kan vara just det här med uppmärksamhet, alltså hur jag kan bibehålla uppmärksamhet över tid eller fokusera på en viss uppgift, eller minne. Exempel på två sådana här funktioner. Och det här är någonting som är individuellt och det är lite olika för olika personer. Men många som vi träffar, de beskriver en påverkan över tid. Alltså sen smärtdebuten eller tidigare. Alltså jag tidigare när jag jobbade så hade jag väldigt lätt att bibehålla fokus exempelvis. Eller när jag satt på en föreläsning så kunde jag koncentrera mig under lång tid. Men idag är det inte riktigt så. Jag tappar lätt fokus eller jag har börjat glömma på ett sätt som jag kanske inte gjorde tidigare. Och man kan fråga sig varför det är så här, för ofta tillkommer också en oro. Alltså, vad beror det här på? Och det finns, vad ska man säga, inte riktigt någon entydig förklaring, utan det beror på många olika saker vid smärta och överrörlighet. Och en del är precis det här som Thomas var inne på, att kroppen skickar väldigt mycket signaler till hjärnan, att hjärnan har fullt upp med den här informationsbearbetningen. I kombination med att smärta kräver väldigt mycket uppmärksamhet och prioriteras ofta gällande uppmärksamhet. Sömnsvårigheter och trötthet påverkar absolut vår förmåga att fokusera eller koncentrera oss, vårt minne. I kombination kan man säga med
nedstämdhet som vi ofta också ser, som också har en påverkan på våra kognitiva funktioner. Och generellt kan man säga att för att hjärnan ska må så bra som möjligt så behöver vi ta hand om den som resten av kroppen. Och där gäller det att hitta en nivå av stimulans som funkar just för mig, kan man säga. Och sen behöver hjärnan också regelbundna pauser för att på något sätt kunna mobilisera sig, sina resurser. Och vi har ett ämne då, eller ett pass som heter kognition i vardagen, som du och jag har ihop, Stina. Dels så tittar vi närmare på strategier och ger råd och tips i vardagen. Och minnesteknik och struktur och så. Hur man kan avlasta hjärnan och intryck. Sen så tittar vi också på kompensatoriska hjälpmedel framförallt. Inte så mycket pedagogiska, mest kompensatoriska. Såsom appar och tekniskt stöd. Hur kan jag anpassa min dator eller mobil? Vad finns det för påminnelsefunktioner? Hjälpmedel inom de bitarna, timers och olika. Så man kan ha både hemma och på jobb och så. Och hörselskydd kan det finnas också. Enkla. Jag tänker att en del i det här är också att lära känna sig själv lite. Alltså det är specifika tidpunkter under dygnet som det funkar bättre. Ja, men kan jag förlägga sånt som kräver mer av mig då, så att säga? Funkar vissa tidpunkter sämre? Eller vilka är mina tidiga tecken på att jag börjar bli alldeles för trött kanske för att genomföra just den här krävande uppgiften? Kan jag bromsa mig lite tidigare då? Göra någonting annat eller ta paus om det kan underlätta? Många personer som vi möter, de upplever inte att de riktigt känner sin kropp, utan de känner smärta. Jag har till och med träffat dem som säger att har jag ingen smärta så har jag väl ingen kropp. Och det handlar ju mycket om att känna efter också vad är det som kroppen signalerar utöver smärtan. Vi pratade om kroppsmedvetenhet, jag pratade om det i fysisk aktivitet tidigare. Och ergonomi och så vidare. Det där första området i hjärnan som Thomas så fint målade upp där på tavlan med tankar och känslor och så vidare. Att reflektera över sina tankar och känslor och kroppsupplevelser. Och förstå hur de styr rörelsemönster och rörelsebeteenden. Varför rör vi oss som vi gör? Det vill vi lägga lite fokus på. Och det gör vi genom bland annat basal kroppskännedom. Och meditation, avspänning, fokus på andning. Men även då fysisk träning. För som sagt, använder vi inte kroppen så känner vi inte riktigt hur den fungerar. Och de här kroppsmedvetenhet i form av meditation och basal kroppskännedom och avspänning och så vidare. Det är ju en form av systemlugnande aktivitet. Och det är framförallt viktigt för vid den vaskulära EDS:en då. Där man vill sänka blodtrycket för att undvika hjärt- och kärlkomplikationer. Smärta kan leda till att man drar sig undan socialt. Och vad vi vet, både kliniskt och forskningsmässigt, så vet vi att just socialt stöd har en väldigt stor betydelse för hur vi ska kunna hantera svårigheter i livet. Och vad man vet ännu mer är att det man kallar för negativ återkoppling har väldigt stor betydelse för vår hälsa. Det vill säga om man blir ifrågasatt eller ignorerad eller förminskad, så påverkar det vår hälsa negativt. Praktiskt stöd i form av avlastning är ju naturligtvis viktigt, men det här emotionella stödet är också oerhört viktigt. Och när man har långvarig smärta så påverkas ju de som står nära. Och i rehabilitering så tycker vi det är viktigt att bjuda in närstående för information och samtal. Därför att förändring sker ju i ett system. Det är ju inte isolerat från något annat. Och när det gäller barn så hanterar barn sjukdom hos föräldrar på olika sätt utifrån mognad och utvecklingsgrad. Som förälder är man den som bäst kan ge information till sina barn. Men ibland kan man behöva ett bollplank. Hur ska jag ta upp det här och på vilket sätt och när?
Och det viktiga är att man förmedlar till barnet att oavsett om vi har svårigheter nu så kommer vi att klara oss. När det gäller samhällets stöd så är ju vi i vården naturligtvis en viktig part för våra patienter. Men det finns ju naturligtvis mycket annat som är viktigt också när det gäller samhällsstöd. När det gäller arbete så har arbetsgivaren ett stort ansvar när det gäller rehabilitering. För omplacering eller anpassning. Men ibland så är det inte möjligt att anpassa eller omplacera på ett arbete. Och då behöver vi ju ta hjälp av sådana aktörer som Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen. För att man ska kunna pröva ett annat arbete. En mindre del av de patienter som vi träffar har ju andra typer av behov av stöd från samhället som man ger från kommun eller landsting eller via sjukförsäkringen. Men det ska jag inte gå in på här. Jag ska fortsätta med nästa. Livsomställning som det är nödvändigt kan man säga när man har nedmonterat livet på grund av långvarig smärta. Och det är inte bara liksom en praktisk sak som hur jag tränar eller hur jag lägger upp min vardag. Utan det är också i väldigt hög grad en mental process som växer känslor och också existentiella frågor. Är mitt liv värt att leva? Har jag något värde? Hur hänger saker och ting ihop? Man kan känna sig väldigt ensam när man har svårigheter och långvarig smärta. Och att då få träffa andra som har liknande problem i en grupp i rehabilitering beskriver många som väldigt värdefullt. För många som kommer till oss har haft en lång vandring i vården. Man har sökt förklaring och bot. Kanske mött ointresse eller olika former av oförståelse eller misstro. Och då kan man säga att en avgörande vändning är när man träffar någon i vården som säger att du har den här diagnosen. Eller så här hänger det ihop. Vi kan kalla det för ett erkännande. Ett erkännande från vården att det här som jag har känt och jag har varit med om under så lång tid, det heter faktiskt någonting. Det kan förklaras. Det är ingenting jag har hittat på. Men man kan också säga att det är ett erkännande inför sig själv. Och det kan kännas som en lättnad att få det erkännande från vården. Men det kan också vara ett erkännande för en själv som är tungt. Att det här som jag har, det finns inte bot för det. Utan det är något jag får leva med. Och det är ju efter det som vi träffar våra patienter. Där man istället för att lägga mycket energi på att hitta bot riktar energi till att utforska, bygga upp och rehabilitera i en rehabiliteringsprocess. Och i den här då, rehabiliteringsprocessen så uppstår det ju känslor som inte kanske alltid är så tydligt för en själv eller omgivning. Det kan vara känslor av sorg. Sorg över att man har förlorat hälsa eller det sättet som man har tagit sig an livet förut. Men också frustration. När man försöker hitta ett annat sätt att ta sig an livet. Så att det man tycker är värdefullt och viktigt ändå går att levas. Och man kan uppleva ibland att rehabiliteringen är två steg fram och ett tillbaka. Vad måste jag acceptera som det är? Och vad kan jag förändra? Den här inre processen, den jobbar man mycket med i rehabiliteringen för att återta sitt liv. Och de här färdigheterna och nya sättet som man har hittat att sköta om sig själv och sin kropp, det blir när det fungerar som bäst ett förhållningssätt i livet. Att avsätta tid för fysisk, intellektuell och social stimulans vid sidan om livets plikter. Att ta hand om mig själv. Att avsätta tid att ta hand om mig själv. Och att hitta en balans i livet. Får väl bli någon liten slutord för det här med rehabilitering. Ja, nu har vi ju gått igenom alla våra ringar här. Och vi hoppas att ni, liksom vi, ser ett helhetsperspektiv runt
patienten. Och de här ringarna, de är ju inte beständiga, utan det kan ju tas bort någon ring och det kan komma en ny ring. Det är föränderligt. Men vi vill ändå förmedla hur vi tänker och vad som sker här i alla fall. Just det, då ska jag tala om vad vi kan erbjuda på vår rehabiliteringsmedicinska klinik. Och dels har vi då en EDS-utbildning, en 2 dagars undervisning i grupp. Och sen har vi också våra smärtrehabiliteringsprogram. Ni ser det som Thomas visade här, vad som händer i hjärnan och kroppen. Det händer ju även med andra patienter med långvarig smärta. Så därför har vi funnit att många patienter med EDS kan ha stor nytta av våra program också. Förutom den här EDS-utbildningen så har vi då de här programmen som sträcker sig under en begränsad tid. Och där är det målet som teamet pratade om då, förbättrad livskvalitet genom ökad funktion, aktivitet och delaktighet i samhället. Och de kriterier då för att få delta i något av de här programmen, det är först då att ha en långvarig smärta sedan minst 3 månader. Att medicinsk utredning avseende diagnos är avslutad. Att enskilda rehabiliteringsåtgärder, exempelvis sjukgymnastisk eller fysioterapeutisk behandling, har provats och bedömts inte kunna medföra ytterligare förbättring. Och förmåga att delta i att tillgodogöra sig multimodal smärtrehabilitering i grupp. Och sen bland de hinder då för att få delta, det är att man har en kroppslig eller psykiatrisk sjukdom som utgör hinder för rehabilitering. Eller ett substansberoende, alltså missbruk eller beroende av exempel morfinläkemedel eller lugnande medicin. Om ni är intresserade av det här så kan ni be er läkare då skicka remiss. Mm. Och det är hit som ni kan göra det. Vill du berätta mer om detaljerna där också, eller? Det finns ett informationsblad. Det låg en hög vid ingången och det ligger ytterligare fler här. Och den texten, den står på det här informationsbladet också. Och det finns även telefonnummer till våra kontaktsjuksköterskor. Ja, då vill vi säga tack så hemskt mycket. Den här presentationen kommer finnas på vår hemsida, på Danderyds hemsida under smärtcentrum. Och vi lämnar också gärna över den till förbundet så att ni kan lägga ut den här presentationen. Så vi räknar med i slutet av veckan. Ja, tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack för ikväll.